Mina demoner satt alltid i magen. Jag var mönsterelev. Därför att jag var oavbrutet skraj. Jag hade oavbrutet ont i magen. På alla teater där jag har arbetat så har de alltid fått bygga ett dass. Det blev en jävla bråk. Under hela mitt liv så har magen alltid reagerat. Jag har för min del alltid trott att att själen sitter där och att demonerna angriper hela det här känsliga systemet. Jag tycker egentligen synd om den här magen som måste utstå så mycket plåga. Jag tycker att min mage har dirigerat mitt liv väldigt mycket. Den har varit besvärlig. Mm. Det har varit en besvärlig medresare. Och jag föreslog då att min biografi skulle heta I händerna på sin mage. Men då är mest på skoj. Mm. Men läkaren tog det inte på sig. Han blev väldigt skakad. Han sa att det går ju inte. Men det hade ju varit en faktiskt korrekt titel på... Men hur styrs du av magen idag då? Ja, magen idag reagerar på det sättet att när den alltså vet att den ska sitta här och konversera och framträda så är den väldigt orolig för det. Mm. Och då känner jag av det. Så att jag måste ta väldigt mycket hänsyn till den. Men vi umgås så där tämligen fredligt med varandra numera. Det hade varit så en lång tid. En gång till. Min mage kurrade. Mm. Hörde du det? Ja.